I den här demonstrationen ska jag visa hur mycket strålning avtar med avståndet mellan strålkällan och detektorn. Och för att kunna göra det har jag här en detektor. Det är en scintillationsdetektor som omvandlar radioaktiva sönderfall till en elektrisk signal som går från den här detektorn in i den här enheten som behandlar signalen, och på displayen visas ett mätvärde i counts per second, alltså hur många strålningskvanta som har registrerats per sekund. Den här detektorn kan mäta både alfa, beta och gammastrålning. Alfastrålning räknar den separat och beta- och gammastrålning räknar den tillsammans. Så det som vi hör nu, det här lågmälda knastrandet, det är bakgrundsstrålningen som registrerar. Alltså kombinationen av beta- och gammastrålning ger ungefär 5 counts per second. Och för att demonstrera avståndslagen så har jag nu en källa med teknetium 99M. Det är en metastabil variant av teknetium 99 och den sönderfaller med ett gammasönderfall till teknetium 99 som inte är metastabil, alltså mer stabil teknetium 99. Jag har en provhållare här som jag kan ställa framför detektorn. Jag fäster strålkällan på provhållaren och så kan jag variera avståndet mellan källan och detektorn. Och som ni hör på knastrandet så ökar räknhastigheten när den kommer närmare och avtar när man håller den längre bort. Så det är tydligt att strålningen ökar ju närmare källan som detektorn befinner sig. Men hur fort ökar den? Vad är sambandet mellan avståndet och intensiteten som uppmäts? Det ska vi ta reda på. Det kan vi göra relativt enkelt genom att vi börjar på ett visst avstånd. Vi börjar med att placera källan på markeringen 7 cm från detektorn och avläser en räknehastighet på ungefär 280 counts per second. Vi placerar källan på markeringen 9 cm från detektorn och vi avläser räknehastigheten som ligger på ungefär 160 counts per second. Sen kan vi öka avståndet med 2 cm, placera den på markeringen 11 cm från detektorn. Och räknehastigheten sjunker ytterligare till ungefär 110 counts per second. Vid markeringen 13 cm och vi mäter en räknehastighet på ungefär 70 counts per second. Vi ökar avståndet till 15 cm. Då mäter vi en räknehastighet på ungefär 55 counts per second. Vi ökar avståndet till 17 cm och får en räknehastighet på ungefär 45 counts per second. Vid markeringen 19 cm så har vi en count rate på ungefär 35 counts per second. Och vid 21 cm har vi en räknehastighet på ungefär 30 counts per second. Så nu har vi alltså mätt hur intensiteten beror av avståndet mellan strålkällan och detektorn. Och då kan man antingen vara lite lat och helt enkelt låta ett databehandlingsprogram som till exempel Excel hitta en kurvanpassning, alltså en anpassning av uppmätt intensitet till avståndsdata. Eller så kan vi resonera oss fram till vad vi borde kunna se. Den här lilla källan till strålning, det är en liten droppe i botten på röret. Den är i stort sett punktformig. Och all strålning som kommer ut ur den här lilla strålkällan ska ju passera genom en sfär som omger strålkällan. Om vi sedan ökar avståndet till strålkällan till det dubbla till exempel, då är alltså avståndet dubbelt så stort, då är radien på sfären dubbelt så stort. Och fortfarande ska all strålning från punktkällan passera genom den här sfären. Men nu är ju sfären 4 gånger så stor eftersom arean av sfären ökar som kvadraten på radien. Det vill säga strålning kommer så att säga bli utspädd och mindre intensiv på ett större avstånd. Och då borde ju sambandet mellan intensiteten och avståndet vara som ett genom
kvadraten på avståndet. Så vad vi kan göra är att istället för att plotta avståndet mot intensiteten direkt som jag gjort här, så kan vi plotta intensiteten mot 1 genom kvadraten på avståndet. Och då borde vi få en rät linje. Och det här kan man använda till exempel i strålskyddssammanhang för att bestämma till exempel om vi har ett preparat som ger en räknehastighet på 10 cm avstånd på 300 counts per second. Hur långt bort från mig måste jag hålla den för att jag ska få en räknehastighet på 20 counts per second?